Tja! Jag vill bara säga att jag har blivit YouTube-partner nu. Jag sökte till Social Blade för kanske, vad var det, 4 veckor sedan på den här kanalen då. Och jag blev det. Så det är riktigt nice. Jag ska försöka lägga upp lite videos nu. Ja. Jag har suttit och hållit på med thumbnails typ en halvtimme nu. Alltså nonstop. Och det är ganska drygt kan jag säga. Men alltså det är ju värt det. En kanal som är professionell ut. Så ja. I bakgrunden kommer ni se något gameplay. Jag vet inte. Jag kommer bara lägga in något som jag har fått från Code Black Ops 2. Jag ska försöka lägga in ett beastigt. Jag är dock inte så jättebra på Black Ops 2 nu längre. I början när det kom ut var det mycket bättre kan man säga. Sen tog jag en paus och nu suger jag så. Ja. Sen det här är en av mina första commentaries jag lägger ut. Så jag, man kan säga att jag är jävligt kass på att kommentera. Men jag ska försöka. Ja ni vet. Jag försöker i alla fall. Så om det är bra får ni gärna lämna en kommentar. Danny sa att kommentaren är bra helt enkelt. Så kommer det säkert upp fler. Om ni vill det såklart. Men jag lägger väl mest ut Minecraft nu i framtiden. Och ja, lite spel med Bay och sånt där. Så ja, ni vet. Det gamla vanliga. Nej men ja. Gameplayet kommer vara ganska långt också. Så jag kommer inte alls kommentera lika långt som dig. Men jag kan berätta lite om Social Blade. Social Blade var ett ställe från början där man kunde se hur många följare eller hur många subscribers man fick i månaden och om dagen och allt sånt där. Sen skapade de eller sen kunde man, jag vet inte hur det gick till, men nu kan man i alla fall bli partner med dem och jag blev det. Jag blev helt så när jag fick det här mejlet. Jag trodde att jag hade failat eller något, men jag hade visst klart det. Det stod att jag blev partner, jag blev svinglad så. Ja. Jag har inte så mycket mer att säga faktiskt. Ska jag säga här vad jag kan lägga in för gameplay för. Jag vill ha ett ganska beastigt som jag sa innan. Nu ska vi se. Jag tror jag tar det där för typ V12 och. Den där, vad heter den här? Lodestar heter den. Den här man styr. Ja, ni vet vilken jag menar. Jag hittar inte den just nu. Men i framtiden kommer det komma upp mest Minecraft craft. Men jag tror jag ska filma med Bayer på Let's Play. För jag har gjort om den helt i och med att jag inte hade backup. Så jo, jag hade en backup men den var riktigt gammal. Alltså Minecraft Let's Play vann. Så jag fick helt enkelt börja om från ganska långt bak. Alltså jävligt långt bak. Så jag fixat den nu. Tyvärr så finns det lite för mycket. Men jag hoppas att det är lugnt. För jag. Ja det borde det vara. För fan annars slår jag. Nej det ska jag vara. Fan vad böjt skratt. I alla fall. Ni får ha det bäst. Ja. Yeah. Klicka gärna på gilla om ni gillar. Njut av resten. Hej. Time's almost up.